Hej Kalle, vi tänkte höra lite grann om läkemedelskollen med dig. Det är många som känner till den och många som inte gör det. Så att var hittar man den? Läkemedelskollen hittar du på 1177. Du går in där och klickar på läkemedelstjänster och sen kan du ta dig vidare till recept eller högkostnadsskydd och så vidare. Och vilken information kan man förväntas hitta? I läkemedelskollen så har du information om dina e-recept, de läkemedel du har hämtat ut en tid tillbaka. Du har också ditt högkostnadsskydd. Om du har barn så kan du se deras recept fram till de är 13 år. Och även om du dessutom då, om du har fullmakt och agerar ombud för din fru eller farmor eller liknande, så kan du hitta dem där också. Och djurrecept. Så att du har informationen om det och också information om, såklart, om recepten håller på att gå ut. Vilken läkare som har skrivit ut ett recept, hur många uttag du har kvar och så vidare. Hur många användare är det som använder läkemedelskollen per dag eller per år? Det har gått upp ganska mycket och det är också, vi har också sett den här corona-effekten, och i och med att det är en tjänst på 1177 och många fler använder 1177, så använder också väldigt många fler läkemedelskollen. Så vi ligger på cirka 35 000 användare per dag, vilket blir ungefär 1 miljon i månaden nu. Mm. Och vad säger användarna? Vad tycker de om den? Ja, som alltid så får man inte jättemycket hurrarop och så vidare, utan vi får ju ofta mycket om efterfrågan, vad man vill ha för andra funktioner eller vad man saknar. Och den vanligaste feedbacken vi får är enklare och smidigare hantering just kring förnya recept, vilket är någonting vi tittar på tillsammans med 1177 och andra. Men också bättre påminnelser om när recept håller på att gå ut eller en fullmakt håller på att löpa ut. Man skulle också, i och med att vissa personer har väldigt många recept, så vill man ha bättre sortering och filtrering av recept och så vidare. Och det är alla saker som vi tittar på. Så det är alltså mera kollfunktioner man skulle vilja ha, alltså, med andra? Och man... Precis. Man vill ju ha bra koll på de läkemedel och när de går ut. Och idag är det ju också så att man vill kunna rensa sin lista. Idag är det ju så att väldigt många recept är inaktuella, eller man kanske har dubbletter för att man har ändrat doseringen eller liknande. Och det är ju saker som också kommer förhoppningsvis bli bättre nu när nationell läkemedelslista kommer snart. Och att alla läkare får makten att också kunna rensa i listan och hjälpa dig att hålla den korrekt och uppdaterad. Men innebär det här att vi bättre kan stödja patienternas läkemedelsbehandling via läkemedelskollen? Ja, i förlängningen nu. 1 maj nästa år så börjar lagen om nationell läkemedelslista gälla. Och en av huvudsyftena med den är ju att alla i vården faktiskt ska ha tillgång till samma information och på bättre sätt kunna hjälpa dig som patient med din läkemedelsbehandling. Och också att man ska ha en mer uppdaterad och aktuell information om den här, och på så sätt få en mer patientsäker läkemedelshantering. Så att absolut, det är ambitionen, och vi tillsammans då med övriga aktörer får jobba vidare med att göra det bättre och enklare. Sen är det många som också tittar på, såklart, på sina recept på apotekens sajter till exempel, och vi jobbar ju nära med apotek och vård i det här arbetet. Jobba vidare, säger du, men vad pågår inom projektet just nu? Just nu håller vi på att byta den tekniska plattformen för att få en mer modern och mer lättanvänd tjänst, där vi också kan, som vi ser till att göra och bygga helt tillgänglig, så att det verkligen blir en tjänst för alla, också med olika typer av funktionsnedsättningar och så. Det andra är att vi ansluter då tjänsten till nationell läkemedelslista, vilket gör att det kommer bli i längden under kommande år då lite mer information, som till exempel då behandlingsorsak eller behandlingsändamål på varje recept, så att man får lite mer information och man kan kanske då också bättre sortera eller få en bättre överblick över sina mediciner. Mm.
Den 1 maj 2021 så börjar lagen om nationell läkemedelslista att gälla. Och det här är en stor förändring. En nationell läkemedelslista kommer ju att innebära stora möjligheter, bättre patientsäkerhet, lättare för professionerna att kunna komma åt information. Och för att riktigt kunna dra nytta av alla fördelar med den nationella läkemedelslistan så behöver vi också få effektiva och strukturerade sätt att komma åt den här informationen. Och därför är läkemedelskollen en viktig del av det.